Tjenare, välkommen till ett feast! Tjolo! Nu är det som så här, kära vänner, att vi är tillbaka med ytterligare en skaparvideo. Och varför dålig idé har jag fått nu, Doris? Han tänker att han vill göra en miniformat torktumlare. Går det att skapa, kära vänner? Alltså en fungerande. Ja, med värme och hela skiten som faktiskt ska torka kläder i teorin. För det är nämligen som så här att vi har fått en ny familjemedlem här. Och låt mig få presentera Erik. Det här är då Erik. Han tycker han är från Mexiko och tycker om att äta enchiladas och tacos. Nej, han var inte från Mexiko, han var från Sverige. Men han gillar fortfarande att äta enchiladas ute i skogen. Och som ni vet så är det väldigt kallt i skogen just nu. Och lilla Olle här, som ni kan se, han är inte så duktig på att äta enchiladas, så han spiller väldigt mycket salsasås på sin tröja. Och då är det ju så här att han kan ju inte gå ut i skogen med skit i tröja liksom. Nej. Så Olle här, nej Olle, förlåt, Erik heter han. Erik, han vill ju då vara ren såklart. Så nu får ju du berätta vart Olle kommer ifrån. Vem är Olle? Varför säger du Olle till Erik? Ja, här... just det. Jag köpte den här dockan och den hette Erik på kartongen. Men Cataleya har döpt honom till Olle. Och grejen är varför är för att Cataleya en gång tidigare fick en likadan docka fast en stor. Ja. Och han hette ju... Han hette Olle. Ja, men så kanske det var. Ja. Men i alla fall som ni ser, Olle här, eller Erik, ni kan kalla han vad han vill, Olle Erik Eriksson. Men i alla fall, han har spilt och han vill inte gå med skit i tröja ute i skogen på sin skogspromenad. Så han känner att han går och tvättar sin tröja i en bäck. Men den är ju iskall. Och kan inte gå runt med en iskall tröja i det här kalla svenska vintern liksom. Så därför idag ska jag då bygga en fungerande torktumlare som då Erik, Olle kan då ta med sig. Det här ska vara skogen. Och alltså förlåt. Försiktig man, kan falla kasta på den liksom. Nej, men alltså allvarligt talat, jag har tänkt en idé. Jag har inte sett någon annan skapa det här alls. För alltså, det alltså här... man har ju sett att folk har skapat små saker och så, men inte att det ska funka i teorin. Inte torktumlare i alla fall. Jo, jag har sett en som har gjort en torktumlare, men det är bara den snurrar bara, den torkar ju inte. Nej, det är bara så här på show. Och alltså det kan vara ganska komplicerat att försöka koppla alltså så att man får värme och man behöver en fläkt och alltså jag har gjort värsta så här ritningen. Ni ska få se snart, kära vänner. Men vad säger vi nu, Doris? Alltså, nu kör vi. Okej, mina kära vänner, då tar vi och sätter igång med skapandet. Så vi gör som så här, vi tar av Olle Eriks tröja här. Ja, och medan han gör det så vill jag bara ursäkta hur jag ser ut. Jag har testat lite smink, lite ett nytt läppstift. Precis, jag har köpt på mig ordentligt idag. Ja, och så jag ber om ursäkt, jag har ju inte full, jag har ingen full outfit om. Och liksom. Som många av er vet så köpte vi en diamantring till Doris. Och hon var så överlycklig. Den videon finns ju redan då ute, ni som inte sett den kan kolla här uppe, eller i länk i beskrivningen. Och vad var det som hände när vi kollade, alltså när vi hade stängt av kameran och liksom chillade, vad var det vi märkte, Doris? Alltså grejen är så här, den passade, men den passade inte perfekt. Utan en diamantring, en sån dyr diamantring, ska gärna sitta ordentligt på fingret, alltså den måste sitta. Man vill ju inte råka tappa en diamantring för över 10 000 kronor liksom. Nej, och den var alldeles för stor att jag kunde liksom bara såhär Så vi tänkte istället för att liksom tappa den, och vi är ju så här personer att när vi går in och köper någonting, då vill vi ha det nu. Vi vill inte ha beställningsvara, behöver vänta 4-5 dagar att det ska komma skit, så vi vill ha en ring i butiken. Så vi gick tillbaka in och Doris valde en ny ring som du fick faktiskt välja. Och jag visar lite närmare så den syns. Du har varit den där ringen, men du är lycklig, du är glad. Jag är glad, och den här, den andra var ju mycket bredare. Jag vill ha en bred ring. Men, jag har ju tänkt ut det här att nu under alla andra anniversaries så kan du faktiskt köpa så här tunna guldringar. Ja, så jag måste köpa min ring. Som man liksom, man kan bygga ut den här så jävla hemskt. Alltså. Ruinerad.se med andra ord. Typ, jag är lycklig. Nej, men kära vänner, vi tar och sätter igång. Okej då, kära jordekrigare, då tar vi kör igång här. Och som ni kan se, här har vi då Eriks torktumlare. Och här har vi då, ja, det är en slags ritning som man kan säga. Att alltid när jag tidigare har byggt så har det liksom blivit så att jag vet inte riktigt vad jag gör och chansar och kör lite. Men nu har jag faktiskt gjort en ritning här, ungefär hur allting ska dra sig där. Och det kommer underlätta massor. Sen senare och vet du hur jag ser kopplat och så. Det kanske ser jättekomplicerat, men det är inte så svårt egentligen. Här har vi då Eriks torktumlare. Här har vi måtten på sidorna, ja, front och bak och sidor och toppen och botten. Och då blir det mycket lättare att veta hur stor den kommer bli. Här har vi ritning på hur den kommer se ut, alltså när den är färdig. Och här har vi då torktumlaren, locket, här har vi en switch. Och på sidan här så har vi en, alltså det är så här att vi har tre stycken grejer i den här som kommer drivas på batteri. Och driva alla dessa tre saker med samma batteri, jag tror inte det kommer riktigt liksom orka med att driva allt.
Så vi kommer att ha två stycken batterikällor. Här är en switch, här är då liksom... Låt mig förklara här, det är lite komplicerat, men här har vi då själva trumman som ni kan se. Och den kommer då snurra på en motor. Och ovanför själva torktumlaren här så kommer det då vara som ett rör. Där vi då kommer ha en fläkt som blåser ner luft. Och här i längst ner på röret så kommer vi ha en glödtråd som kommer bli varm. Och det kommer göra att den här fläkten blåser ner varmluft på trumman. Och det är ju då så en typ torktumlare fungerar liksom. Den värmer och samtidigt som det snurrar och rör sig typ. Och ja, här har vi då ritningen. Nästa steg i hela processen blir att vi måste bygga själva skalet på torktumlaren. Så vi börjar med det. Och just eftersom att jag har en ritning så kommer detta gå relativt fort. Här har vi en bit kartong. Vi har ritningen så vi vet alltså per automatik här hur stort och brett allting ska vara. Så vi har en tumstock, vi har en sax. Och så har vi penna, så då bara kör igång och börja liksom klippa ut och skissa upp allting. Kära jordkrigare, alltså som ni kan se här så har vi då 6 stycken bitar och olika storlekar och de har varit ändå relativt lika varandra, så jag är faktiskt ganska stolt. En topp och en botten, 2 sidor, en framsida och baksida. Så ja, nu har vi själva våran torktumlare här i små delar, så det är dags att limma ihop den och då kör vi limpistol. Så ja, det är väl bara att börja limma. Och till min hjälp har jag här hashtag Limdoris, nu kör vi! Ja, vad har du att säga om din skapelse, Doris? Den var rätt bra, men vi var tvungna och liksom, jag behövde min mans hjälp här. För att alltså, den här limpistolen, mini från Biltema, den var liksom inte lika. Den var skit. Det kan vara lite så när man köper de billiga sakerna ibland. Men i alla fall, vi löste det och ja, så här ser det ut. Och där har vi då själva basen till våran torktumlare. Det här är liksom själva torktumlaren. Nästa steg vi ska göra, det är då att vi ska göra själva framsidan. Och det är då här själva trumman kommer vara själva locket. Man ska kunna öppna och stänga av det. Så vi börjar med det. Och för att göra själva liksom framsidan, själva liksom locket och det, så använder vi oss då av en sån här 33 cm aluminiumburk som vi då stoppar på. Och ungefär centrerad, tänker jag. Och håller vi den stilla där och så målar vi. Jajamensan, typ. Och så tar vi en skalpell, vart lade jag den? Den har vi här, och så bara tar vi och skär ut detta. Så där, halleluja! Nu har vi då ett hål här. Och nästa steg är att vi tar en sån här Coca-Cola-burk, för jag tänkte att jag ska använda den här som själva front, alltså som själva lock. För själva locket på en torktumlare och det är tvättmaskin, det är att den sticker ut lite. Och jag tänkte att den här kommer nog bli perfekt. Så vi tar och skär ut denna med en skalpell. Det var inte det lättaste. Ja, nej, det där gick inte något vidare bra, så vi tar och börjar om. Och fast vi kör en annan burk, som ni kan se här så har jag faktiskt en linje att följa istället. Så det blir mycket lättare. Här har vi då en, vad ska jag säga, botten. Och det vi gör nu är att vi gör ett hål här. Här har vi då själva vårt lock. Och nu kommer jag att tänka på det här torktumlare. Alltså de har ju egentligen ingen liksom lätt så här lock eller så här, vad ska man säga, dörr som man kan se igenom. Men jag känner att i våran torktumlare ska man kunna se själva tvätten inuti, för det blir mycket häftigare. Men nu går vi till nästa steg. Och steg 2 blir då att vi ska sätta glas på själva torktumlaren. Och här har vi från en så här gammalt lock till en så här förvaringslåda som vi bara klippte sönder. Så vi tar den här, stoppar ner den. Och så tar vi, alltså jag hittar aldrig sakerna där. Och så bara tar vi och markerar denna ungefär. Det behöver inte vara exakt det här, alltså så länge jag klipper lite mindre än vad själva cirkeln är här så borde det bli bra. Sådär då, här har vi den här, den var inte riktigt rund för jag lämnar en liten kant här för att som ni kan se, nu är det glas på själva, ja det var inte den här som mega fräsch, men här vart jag lämnar lite glapp här. För att nu ska vi göra själva gångjärnen till den här, men vi börjar med att limma fast det här glaset. Det vart lite limtrådar här, men det kommer bli bra ändå som ni kan se. Alltså nu har vi en glasruta till våran torktumlare. Och nästa steg blir att göra som sagt själva gångjärnen till dem. Och då gör man 2 stycken hål. Du kommer behöva ha typ ståltråd. Det här är koppartråd. Funkar minst lika bra. Så vi tar ut en sån här. Ungefär en sån storlek kanske. Nu har inte jag någon tång här. Så
mekaniker och sånt kommer antagligen slakta mig för det här, för jag använder en sax för att klippa av. Men gör vi den så rakt som det bara går. Så där är någonting, ungefär ish. Och många av er har kommenterat det och säger ish väldigt mycket, men ish i mina ögon är inte nej eller vad det är på tyska, jag vet inte som det är där. Men ish, det blir typ, det är typ ish färdig, typ ish perfekt, alltså ja, ni fattar. Men i alla fall, nu så tar vi och böjer ett gångjärn så, och så tar vi böjer ett gångjärn så. Och så har jag böjt till själva ståltråden så att den ser ut så här. Och nu ska vi göra två stycken hål här, för den här ska ju då in här i sen. Men ja, nu ska vi ta en liten pappersbit här behöver vi ha. Så här har jag då klippt till en pappersbit som jag då tänker sätta runt här. Och det är så att när vi limmar fast den här, att inte liksom... Ja, vi vill ju inte att själva gångjärnet ska bli fast, alltså så här i... Den ska ju då gå och röra fortfarande, så vi tar och lindar den här pappersbiten runt här. Men i alla fall så där någonting, och som ni kan se nu, om jag håller här så kan man fortfarande liksom röra själva gångjärnet. Och nu tar vi och gör två stycken hål i den här i rätt storlek typ. Ja, nu var det lite fel där, jag skulle kanske inte gjort de där hålen där, men det gör ingenting, det blir kanonen då. Vi tar och limmar i här, jag tänkte bara lite konstigt. Vi tar och stoppar i lim där. Sedan tar vi och sätter in den här med den här, vad ska jag säga, gångjärnet, det här pappret vi då gjorde. Och så vickar vi på den samtidigt som liksom limmen torkar. Så där. Typ, nu har den inte riktigt torkat än, men nu tar vi och trycker igenom denna på fronten. Så där då är då själva fronten färdig, och som ni kan se, den går att öppna, den går att stänga. Nu går vi till nästa steg. Okej då, kära jordekrigare, det som ni inte vet är att det har gått ett dygn sedan vi syntes sist när jag satt där på. För att det var lite sent på kvällen, vi var tvungna att lägga barnen, jag kan inte sitta och skrika som jag gör då framför kameran. Men som ni märker, ny energi, jag har käkat min nya frukost och nu är det dags att fortsätta på våran korkade maskin här, våran torktumlare då. Och jag har faktiskt gjort lite som de gjort ett såhär tv-program, ett såhär matlagningsprogram. Att jag har nämligen förberett lite för att videon inte då ska bli såhär typ 40-50 minuter lång. Och det jag har gjort är ganska enkelt, jag har tagit en motor här. Och så har jag kopplat av en aluminiumburk, kopplat in en motor där inne och limmat. Och den här funkar nu, vi kan ta och testa lite fort här. Och då tar man den så här och så tar vi och håller emot batteriet bara lite fort. Och som ni kan se, den snurrar och funkar. Och sen så har jag även tagit, som ni kan se här framsidan, med ett fungerande gångjärn som går att öppna och stänga. Här har jag då limmat på som en hållare till den här. För den här kommer då sitta i själva maskinen. Och så kommer den liksom vara lutad emot, ja sådär, och snurra inuti här. Och så har jag även gjort ett litet hål i själva maskinen, för det är ju då här själva motorn kommer sticka ut lite. Men nästa steg, alltså jag tänkte såhär, istället för att gå igenom hela processen och det, så tänkte jag att vi kör lite såhär timelapse och sen liksom berättar lite vad jag gjort. Så kör vi mer timelapse och berättar lite vad jag gjort och sådär. Så vi kör igång! Okej då, nästa steg är att jag har tagit då en sån här vaniljeburkskopp som ni kan se. Och så har jag då skurit ut här på baksidan, för att den här kommer då sitta på själva toppen. Och det är då den här som kommer generera värme in i själva torktumlaren. Så jag kommer då göra ett litet hål ovanpå här, stoppa den här. Sedan kommer vi stoppa in en fläkt ovanpå här, och inuti den här så kommer jag koppla till så att den här och själva bladen liksom är inuti och blåser neråt. Och därav att jag har så här hål på sidorna så att jag faktiskt kan suga in luft samtidigt som det håller motorn på plats där inne. Och sen kommer vi då stoppa en glödtråd längst ner på den här som kommer sitta på här. Och den där glödtråden, alltså den skapar vi genom att vi gör kortslutning i batteriet. Och det kanske är mindre bra, det kanske inte riktigt funkar, det kanske börjar brinna. Men det är ju sånt vi då ska undersöka nu. Men vi tar och monterar allting så syns vi när jag har monterat just den här delen. Sådär då, så här ser det ut än så länge som ni kan se. Jag vet inte om ni ser, men ni kanske kan kolla härifrån. Det är en liten glödtråd där inne som då sticker ut här på sidorna och där kommer jag löda fast. Här själva motorn är fastlimmad och den här fastlimmad på. Och själva idén är ju då som sagt att det är fläkt här som blåser ner mot glödtråden som får kortslutning och blir varm. Och det i sin tur gör att liksom själva trumman och allting här inuti ska bli mega varmt. Så i teorin borde det fungera. Men nästa steg är då egentligen börja löda och göra alla dessa jäkla grejer. Så vi sätter igång med det. Alltså allvarligt talat, kära vänner, hur många dagar har du suttit med det här, Doris? Typ två. Ja, och det är kväll nu, återigen på dag två. Allting är ihop och jag tänkte visa nu hur allting ser ut. Dock så är det liksom, jag har inte provat den. Det är två steg kvar och det är att vi ska limma på själva framsidan. Och sedan att vi ska limma fast själva motorn på baksidan. Så vi tar och limmar fast allting och sen är det bara
Hoppas att det funkar alltså. Du kanske ska visa hur det ser ut. Ja just det. Bra där Doris, nu håller jag på att glömma. Alltså jag är helt körd i huvudet. Jag har på riktigt ont i huvudet för att tänka så här mycket. Alltså ni får ju tänka så här. Jag är ingen ingenjör. Jag är ingen så här elektriker. Jag är ingenting utav det. Så att för jag ska kunna åstadkomma det här skiten som jag har åstadkommit. Det var faktiskt någon som kommenterade på våran tidigare video. Hashtag let's feast Ernst. Vad fan Ernst? Alltså jag skulle föredra liksom snickers. Let's feast MacGyver. Det passade MacGyver hade respekt liksom. Alla ni 80-talister där ute som vet vad jag pratar om. Men MacGyver i alla fall, hemma mekarnas gud. Men så här ser det då ut. Om vi tar och kollar, alltså det är väldigt mycket kablar. Och som tur var hade jag ju ritningen där, men det hjälpte inte mycket alls. Här uppe har vi fläkten, den är igång. Här nere har vi glödtråden som förhoppningsvis kommer göra det varmt. Fläkten sprutar ner varmluft på glödtråden som går ner och värmer upp trumman och trumman ska snurra typ. Mm. Så vi har 3 stycken elektriska grejer i den här. Det här är lätt det mest komplicerade jag någonsin har byggt. Alltså jag tycker bara det här, ja. Alltså om det funkar är det sjukt. Om det funkar, men i teorin borde det funka. Mm. Men vi gör så här att vi tar och limmar ihop allting och sen så testar vi. Sådär då kära jolikrigare, här har ni den skapelsen i sitt fullo. Den ser ut sådär på framsidan, på baksidan lite kablar sådär. Jag skulle kunna ha dragit dem här inne, men det är ju tur själva trumman där inne då. Och sen andra sidan, den har ju då en skorstin här, men det är ju endast för att få värmen. Alltså skulle vi bygga en vanlig tvättmaskin, då hade vi inte behövt den här. Nej. Men eftersom det här faktiskt skulle bli en fungerande torktumlare så behöver den ha den här värmegrejen, för den måste ju kunna suga in luft någonstans. Framsidan ser ut som så här, och som ni såg tidigare, här har ni då, jag kan öppna. Och så där ser trumman ut inuti, lite gullig, så kan man stänga. Dags att tvätta upp Olles. Just det. Smutsiga utstyrsel. Ja, så går de och käkar salsa i skogen. Heter han Olle eller Erik? Jag tror det var en blandning av båda. Ja. Ja. Olle Erik. Ja, så vi tar och blötlägger här nu. För Olle när han är ute i skogen, han har ju inte tillgång till en tvättmaskin. Så han liksom tvättar ju kläderna i en så här bäck i skogen. Och problemet med när man tvättar med en bäck är att visst, man kan krama ur kläderna, men de blir fortfarande iskalla. Mm. Och då är det bra att ha med den här torktumlaren. Går det bra Doris? Jag vet inte om det är. Ja. Det duger. Ja, det duger. Alltså fläckar är oväsentligt i skogen. Huvudsaken är att det är torrt. Olle han är inte fin i kanten. Ja, då får vi göra så här att vi tar och öppnar upp här. Så här. Nu är den öppen. Och förhoppningsvis är den torr om några minuter ungefär. Okej. Okay. Det funkar alltså. Tänk om det funkar alltså, då jag dör. Okej. Okay. Som ni kan se här inne så har Olle då sin tröja och vi har 2 stycken knappar nere. Den ena knappen, den gör så att fläkten hoppar igång här uppe och den stora knappen gör att själva trumman börjar snurra och glödtråden börjar glöda. Så nu när vi trycker på den här knappen, då kommer fläkten här uppe börja låta. Så vi tar och börjar med den och nu måste vi alla vara tysta. Så får vi höra om den låter eller inte. Då kör vi. Fläkten är igång. Titt, titt. Den snurrar där inne. Doris, du får äran. Tryck på knappen så får vi se om trumman hoppar igång. Det låter som en torktumlare också! Vad hände där? Nu vart det lite strul här. Jag tror att Olles... nej. Den låg. No! Nej! Här uppe va? Mun mot mun! Nu testar vi igen. Alltså det här får inte hända! Jag har spenderat 2,5 dagar med att bygga den här skiten! Jag hittar problemet! Kolla! Om ni kan ju inte se, men här inne så är det då minuskabeln som lossnade från kabeln. Och det blir ju så, när man har en maskin som spinner i 800 000 varv i minuten. Okej kära vänner, försök nummer 2! Hör ni alltså, det låter på riktigt alltså, det vibrerar och låter som en torktumlare. Jävlar, det blir varmt också. Ja! Oj, oj, oj. Ja! Sjukt! Alltså det här, hur sött är inte det här? En fungerande torktumlare i miniformat. Och det är varmt alltså, på riktigt, det är fucking varmt. Jävlar, den är skolhet Doris. Ja. Hur länge som väntar? Jag vet inte, alltså en riktig torktumlare kan ju ta en timme innan det blir 100% torrt. Men hallå, vad är det här? Vilken jävla grej, vad duktig du är. Tack! Vi gör så här. Och vi hade inte fläkten igång. Vi måste köra lite med fläkten igång.
Okej, kära vänner, det har gått ungefär 5 minuter och jag tänker att alltså, vi kan inte sitta här en timme och vänta på att det ska bli torrt. Huvudsaken är att den är varm. Ja. Så vill du ha äran att ta ut den och känna om den är varm? Ja, fy fan. Är den varm? Den är ju torr. Nej, inte riktigt. Alltså, den är fortfarande fuktig. Det har gått 5 minuter. Men den är fortfarande... Den är lika blöt. Allvarligt talat, kära vänner. Jag är något sinnessjukt chockad över mig själv. Jag är inte för att låta självgod, men jag trodde aldrig jag skulle klara det här. Det här är lätt det mest komplicerade jag någonsin byggt i hela mitt liv, alltså. Det mest komplicerade? Mest komplicerade. Ja. Men vi kan göra så här, kära vänner. Vill ni ha fler stycken så här videos när vi slash jag bygger så här sjuka saker? Nästa gång kanske Doris tänker sig på att bygga något. Vad gör de då, Doris? Bomba tummen upp knappen! Men kära vänner, det var allt för oss den här gången. Och precis som vanligt, tryck på den här knappen och... Laurila! Hej då! Shit, jag lät som Eminem där. Nej, nu är jag hejdå på riktigt. Hej då!